Ett minne som sätter mig fast ordentligt det var när vi hade charter upp till Luleå. Då hade vi massa sponsorer med oss och vi började med att flyga upp. Sen helt plötsligt när vi började närma oss Borlänge så började det att ryka i planet. Det var lite panik där, inte panik, men det var kaptenen började ropa ut att vi var tvungna att gå ner i Borlänge. Så vi börjar närma oss Borlänge och sen när vi kommer ner precis och ska landa så ser man hur mycket polisbilar, brandbilar, ambulanser är där. Så folket börjar tänka, vad fan är det som händer? Så skulle vi, planet var okej då, de hade kollat allting så det var okej då. Men sen hade vi två spelare, Rydmark och Thornberg. De ville ju inte hoppa in i det där planet. De vägrade hoppa på planet. Så Percy fick sätta sig i en taxi ner till Arlanda och ta ett reguljärplan upp till Luleå. Samtidigt som vi satt oss i planet, det planet vi hade åkt med, till Luleå. Och normalt när man kommer upp så brukar de flytta på värmning och flytta på matchen. Dra lite på det för att man ska kunna komma ikapp det man har förlorat. Men det gjorde de ju inte. Så vi på med grejerna fort som fasen. Precis när vi skulle gå ut på värmningen. Då kom ju Thornberg och dem från planet. Då hade vi en smart målvakt, Ola Nilsson. Åkte bort precis när efter värmningen, när värmningen var slut. Åkte bort och la sig för ingången. För att ismaskinen skulle inte skulle åka ut. Så vi fick ju lite längre tid på oss då. Och till slut så vann vi matchen. Och kunde flyga hem till Malmö.